Hej och välkomna. Det har kommit ut ett nytt vapen som det tagligvär. Det är en, ska säga, 12 GAA single shotgun. Och jag tänkte att vi skulle testa den här, se hur den fungerar. Så vi får se hur det går. Så att, och den här går att köpa för EM. Den kostar 300 EM och EM kostar 650 eller 630 eller 6030 och så. Ja, som sagt. Så nu kommer singlarmentets ögonblick. Och så laddar den en kula i taget. Och en till. Nice. Låter bra, tycker jag. Så. Så det var för mig och 12G och single shotgun. Så ses i nästa avsnitt.